att köra go-kart eller roadbike i ett. Fast allting på fritt vatten när det är fri fart. Det är det som är det underbara med att köra båt. Att det finns ju inte så mycket regler att förhålla sig till. Det är ens egen förmåga som sätter gränserna. Jag är nordisk mästare i offshore racing och har vunnit flera gånger Roslagsloppet offshore race i lite olika klasser. Och både tillverkar, utvecklar och kör väldigt snabba båtar. Jag tror man ska börja med det absolut viktigaste. När du sätter ett ekipage och ska köra så gör du precis som med en bil. Går du att ställa in efter din kroppsstorlek? Var sitter all utrustning som du ska liksom framföra ekipaget med? Ser du alla instrument? Når du växelreglage, trim, gas? Allting som du behöver för att liksom framföra ekipaget på ett bra sätt.